OneSearch, vad är det för någonting? OneSearch är universitetsbiblioteket, alltså UB:s nya söktjänst för gemensam sökning i många av våra databaser och bibliotekskatalogen samtidigt. Men vad är vitsen med att söka i många databaser och katalogen samtidigt? En fördel är ju att du snabbt får en översikt över UB:s utbud av både böcker och artiklar inom ett sökt ämne. Du kan använda söktermer på flera olika språk i din sökning och du kan begränsa din sökning till olika typer av material, till exempel böcker och vetenskapliga artiklar. Men vad finns det då för fördelar med att söka böcker i OneSearch? Jo, när du söker efter en boktitel ser du direkt i träfflistan vilka exemplar av UB:s böcker som är tillgängliga för lån eller kursreferens. Om en bok är utlånad så kan du reservera den eller beställa den från Kalmar eller Växjö. Du ser också vilka titlar som vi har tillgängliga som e-böcker. Just det här kanske inte var precis några nyheter, men nytt är att om du behöver skriva en referens till material som du hittat så finns det tillgång till olika referenssystem direkt i OneSearch. Kommer du rekommendera OneSearch till studenterna när de söker artiklar? Absolut. OneSearch är smidigt och enkelt när en student har en mindre omfattande uppgift som handlar om att hitta enstaka vetenskapliga artiklar och snabbt behöver få tag i fulltexten. Ja, men det låter ju vettigt. Ja, och så är det ju bara ett gränssnitt. Många studenter pratar ju om att det är jobbigt att använda olika och växla mellan dem. Här slipper man byta mellan katalogen för böcker och olika databaser för artiklar. Har du fler exempel när det passar att använda OneSearch? Ja, du kan använda OneSearch när du påbörjar en sökprocess. I ett inledande skede så kan OneSearch vara bra att använda för att överblicka vad som finns inom ditt ämne och hur du kan gå vidare med din sökning och vilka databaser som är lämpliga. Eller så gör du tvärtom. Du börjar din sökning i en relevant ämnesdatabas och så fortsätter du i OneSearch för att se om du eventuellt har missat något material från någon av de ämnesövergripande databaserna. Och ett annat tillfälle när OneSearch är bra, det är när man har ett tvärvetenskapligt ämne. Och det är inte givet vilken ämnesdatabas som passar. Okej, men om du får chansen till ett sista argument för OneSearch, har du något S i rockärmen? Ja, faktiskt. Jag vill också berätta att du enkelt kan skapa dig ett konto. Och då kan du både spara dina artiklar eller lägga alerts, det vill säga bevakning på till exempel en sökfråga och på så vis hålla dig uppdaterad inom ditt ämnesområde. Jaha, ja. Men då får jag ju testa OneSearch för att göra några sökningar. Lycka till med dina sökningar i OneSearch. Och har du frågor så är du alltid välkommen att kontakta oss på UB.